Så, nu har folk undrat hur det ser ut när jag tar av kapsen här. Så att, ja, det ser ut något sånt där. Men vad är för fel med det här håret? Jag tycker du är jättefin i det håret. Ja, what's wrong with that? Jag tycker du ska ha det sådär. Ja, det är vissa som säger att det är bra, men... Ja. Så, då var det dags. Turbo. Det här blir perfekt. Tack för samma. Faktiskt. Det är jämt så fint ut det här. Gud, på denna ansikte ser du. Ja, då var det klart. Och här har vi... Funkar inte med människor sax, använda din hund sax. Moser. Vänta, vad har vi då? Tysk kvalitet. Ska vi se. Moser. Ja, där har vi den. Grym. Ooh, grym. Ooh, då satt den.